Hanna Hedlund berättar sanningen om sin 50-årskris, stöttas efter erkännandet. Hanna Hedlund fyller 50 i början på nästa år och inför det vill hon vara i sin allra bästa form. I ett inlägg på Instagram berättar hon om sin 50-årskris och stöttas av sina följare. Hanna Hedlund, 49, är aktuell med föreställningen Happy Ending tillsammans med resten av det så kallade hybrisgänget, Pernilla Wahlgren, Måns Nathanaelson, Kim Sulotsky och Ola Forssmed. Men just nu går hon också igenom en 50-årskris, berättar hon på sin Instagram. Hanna Hedlunds extrema metod. Det är i januari nästa år som Hanna fyller 50. Tills då vill hon vara i sin bästa form och i början på året bestämde hon sig därför att genomföra konceptet 16 Weeks of Hell. Nu åker vi, mot 50, mot starkare kropp resten av livet, skrev Hanna bland annat på sin Instagram. Det gick bra, och när hen i september träffade Hanna berättade hon att hon är igång med den andra omgången av träningsmetoden fast nu den något mildare varianten 16 Weeks of Hell, Balance. Men nu vill jag kalla det för 16 Weeks of Heaven istället för jag mår väldigt bra av det, sa hon till Hent. Hon berättade att det som fick henne att ta steget var att hon och hennes vänner pratade om vilka effekter klimakteriet har på ens psykiska och fysiska mående och att de då ville testa något drastiskt. Jag sover mycket bättre och är i allmänhet på bättre humör. Många har reagerat och har velat ha tips från mig, men det överlåter jag till proffsen. Hanna Hedlund om sin 50-årskris. På sin Instagram har Hanna nu delat med sig av en uppdatering om hur det går för henne med träningen. Om detta med att jag börjat träna på gym har med någon begynnande 50-årskris att göra, då älskar jag att ha 50-årskris, skriver hon på Instagram. Annons. 50-årskrisen verkar i nuläget alltså bara gynna artisten, och i kommentarerna är det många som stöttar, hejar på och skickar kärlek. Kris är ett påhittat uttryck för den som inte själv vågar, kan eller har möjlighet. Heja, skriver en person. Utveckling tjejen. 50 års utveckling, kommenterar en annan. Bra jobbat. Jag har precis kommit igång med träningen och är tillbaka på gymmet efter långt uppehåll. Härligt att du hittat glädjen i det, skriver en tredje. Du är jätteduktig och strong. All respekt och lycka till dig, har en ytterligare kommenterat.